Vad gör du, farbror Grön? Jag ska göra vin här till dig och mig. Mm-hmm. Ska lagras i många år innan vi dricker. Men det här är ju en ättling till druvan jag skickade till min pappa 95. Han växer här på parkeringsplatsen. Och så tänkte jag bara, men naturvin är ju populärt. Det skulle vara kul. Så när jag beställde ölgäst till nästa brygg jag ska hålla på med, så passade jag på att beställa en vingäst som skulle ge liksom ett mustigt fint vin. Och så ska jag beställa flaskor och sån här krymp. Ja, du vet, så här, så att det ser ut som en riktig vinflaska. Och sen en etikett kanske med, ja, stugan på en sån där. Eller, ja, tänkte jag. Är det några glasar här? Alltså? Det är skitmycket. Ja, de är ganska små. De är ju så här. Men kanske de ska vara. Ja, det ska de vara. De blir inte så här bautastora som... Nej. Inte som riktiga så här franska. Men det är många glasar. Jag tror att vi skulle kunna få ihop till en 5-6 kilo i alla fall. Och det räcker väl i den där glata mensangen vi har. Här kan man se, kolla på det. De som är längst med solen. Det är ganska feta glasar. Det är många liksom. Det är inte där längre. Där längre fram är det mycket. Jag kommer på den sidan. Oh la la. Så. Nu ser du. Överallt. Och sen har vi vid Patricks balkong. Upp till Samira. Mm. Hennes projektet till henne. Vimlandstolmar. Och där är ju väldigt mycket också. Så det här ska jag trampa. Med en barfota då. I en tunna. Man säger ju hemtrampat vin. Mm. Det ska ju vara trampat. Viktigt. Jävlar. Tappar jag. Ska vinet heta då? Det ska heta Johannes livselixir. Mm. Tänkte jag. Det smakar väl. Kommer väl smaka fan. Men man kommer dricka det bara för att man har gjort det själv. Men där under, där bakom dig lite. Ja. Kan inte lyfta på lite blad där så får vi se. Ja, du ser. Och längre fram. Här ja. Nej. Du menar här? Ja, ja. Ja. Det är helt galet mycket. Tjena brudar och killar. Ja, det har blivit så jäkla mörka kvällar nu. Det är det mest tragiska med hösten tycker jag. Jag inte kan få jobba till 11 på kvällen. Och nu är jag under balkongen, Patricks balkong här. Det är vindruvsplantan som är på väg upp till Samira. Och här är ju mängder glasar. Så här ska jag skära nu ikväll. Jag klipper med sekatör så här, så lägger jag ner i. Alla skålar är liksom typ slut hemma. Så nu får jag använda kompostpåsar. Det är bland det bästa man kan ha. Sen går ju de senare in i återvinningen. Jag var riktigt nära att klippa Patricks ytterbelysning här. Vindruvan har dragit in i den också. Man får vara lite försiktig om man håller på med skörd. Åh, herregud. Det ska bli så kul att göra vin. Det är jättemycket upp där också. Ser det blått? Man tror att det är himlen, men det är vindruvor. Wow. Jag väntar på min räddare i nöden. Min vän på andra sidan av häcken, Sven. Som jag snabbt sa. Det finns ett hål mellan oss. Tusen tack. Det är ju den här jag ska upp i. Och, du vet, jag har redan skördat 12,5 kilo. Ja, här står det alltså Sven och jag. Men där får du ju gå upp till grannen. Ja, men det är meningen. Det är meningen att Samira ska kunna. Hon är alltså helt bra. Ja, henne brukar ju prata. Ja, hennes dolmar. Alltså, precis. Men du, det går ju bra att plocka från... balkongen? Ja. Jag spar dem som är närmast Patrik så att han kan ju... Där, får ta bort det här. Men gud vad mycket det kommer bli. Det tänkte jag inte på att det skulle fylla en sån här. Det är alltså 14 kilo, men det är kanske bra här. Inom... Ja. Skit. Där. Det här var så mycket så jag måste ta mina vita sockor.
så kallt. Therese, det var väldigt kallt det här. Nej, jag hade dem på väg hit. Är det någon form av badning? Äntligen ska mina fötter bli så här rena som de var när jag föddes. Nej, men alltså jag tror att de här kommer vara röda ikväll när vi går och lägger oss. Du får inte repa mig. Men det här är en salig röra alltså. Det är ju som peeling, men jag har tvättat fötterna noggrant med borste och tvål och vatten och sköljt dem noga så att det inte spårhusten ska följa med. Hur känns det då? Hur menar du känslan? Eller är det kladdigt? Liksom? Det fysiska? Mm. Jag vet inte, jag har liksom aldrig gått på någonting som är så här, liksom småkärligt. Det ska bli kul, alltså jag ser framför mig. Hur vi skålar att det smakar något fantastiskt, men det vet man ju inte. I värsta fall så får vi väl göra vinäger på det liksom om det skiter sig. Men det har ju hänt förr att vi har gjort vinäger på grejerna istället för alkohol. Jag blir nog ganska... Men hur vet man när man är klar då? Jag följer lite recept på nätet och sen har jag frågat många följare om egentligen Fabergröns trädgårdsland då. Och på en förbegrönt sida och det kommer jättemånga intressanta tips liksom. Du får fortfarande lite kvar där, skulle du ta ner dem? Jag vågar inte lägga i allt på en gång. Jag har alltså inte sköljt huvuden utan jag är väldigt spontan. Jag får bära en brista och det blir 14,4 kilo druvor. På den här druvstockarna, det är väl tre stycken, som är förökade med sticklingar från skogsträdgården. Vet du vad det är för sort? Den heter Silga. Det är en sån här lettisk eller baltisk eller litauisk druva som tål ner till minus 30 grader. Jag har ju haft moderplanta sedan 95. Fick den utav pappa. Mm. Ska han få smaka? Ja, det ska han få göra. När han fyller 100, för då har det väl lagrat. Mm. Får hoppas att han orkar med så länge. Mm. Ja. Går jag in i värmen? Ja, vi ses. Det luktar gott. Jag kommer att ha röda fötter i flera dagar efter det.